Programmet sponsras av Antimid, Swedish MMA at its best, Betsson, Sveriges ledande MMA-betting, Jabb, din enda kampsportsaffär. Så var man hemma 2 år. Så var 17, det var liksom i sent på början med vanlig liksom, du vet det. Då var det liksom, då tränade man samtidigt. Det var träning började redan i tidig ålder, om ska säga så, i Afrika liksom. Då var det till våra judo. Sen när man kommer hit, då fortsätter man med judo. Och samma sak som med judo i Frankrike, då fortsätter man med judo här. Första klubben jag bor i, men det är där var i Skarpnäck. Då var det man bodde i Hässel, vi kom till Skarpnäck för man ska träna judo liksom. Och judo, det är ganska, det är stort sport i Kongo. Det är som i folk vill spela fotboll här och hockey liksom. Det är där i Kongo, det är judo som gäller liksom. Och det var tanken man hade i huvudet när man kom hit, det var det jag fortsatte med judo faktiskt. Grabbarna träffas, det var då jag lärde känna en kompis som heter Martin Benka. Gick i första gymnasiet. Så jag tror det var någon tjafs som folk hoppade på han liksom. Då kom bara, jag måste, jag behöver hjälp, vi måste gå och slåss med grabbarna där. Det var folk som bla bla, alltså jidra liksom. Då kommer jag ihåg det inte, de hade, hans föräldrar hade sån där stor bil, Chrysler. De har stora buss. Så vi var skitmånga, vi hoppade alla, vi åkte till hållningen, det var långt alltså. Vi gjorde det vi skulle göra, hjälpa honom, till att hoppa på honom. Sen var vi färdiga, åkte tillbaka, det var då träffade man liksom nya kompisar, tjav där. Sen man ska ha fest och träffas med alla grabbarna. När man börjar dricka, då ska efter när öl eller sprit och börjar tjäna våra generaler, då ska man liksom skämta liksom och idra och slåss på skoj. Då körde jag lite judo move på Kjavda där, så jag sträpp ut han. Tyckte det var, han var skitförbannad. Och samtidigt tyckte han det var grymt. Så det var på den vägen jag kom in i MMA-branschen. Genom Kjavda, så han tog mig till Hilti. Jag kommer ihåg igen att jag var på väg, när jag var på väg till jobbet på morgonen. Då skickade min manager Manno meddelande att jag ska, om vi ska träffas, det är någon rolig nyhet när han berättar. Tänkte jag, fan, varför ska jag vänta? Det går inte att jobba när man vet att jag måste träffa Manno sen vi ska prata om. Eller vad är det för motståndare jag ska mäta? Eller har du hittat någon match? Vem är det som man vet liksom? Det var så mycket runt omkring i hjärnan direkt när han sa så. Sen sa han bara, men det är goda nyheten. Vad goda nyheten? Han bara, vi är klara med USA. Jag bara,
Jag var bara tvärbromsa liksom bilen. Jag tänkte, ska jag gå och jobba eller ska jag åka hem och sova liksom? Ja, det var faktiskt det bästa som hänt mig faktiskt. Innan du går och lägger dig, ja, så ta lite tiggerband som håller dem varm varje natt. Ja. För du vet, på natten när man sover så kroppen, blodet cyklar inte som den ska. Mm-hmm. Alla fighters, deras mål är liksom att komma till det. En av de bästa organisationerna. Och nu är jag i världens bästa organisation, UFC. Men den chansen, det hände inte två gånger i livet. Och jag tar det liksom med all hjärtat faktiskt. Jag är glad, jag är rädd, jag är beredd, jag är allt som man kan vara liksom för att göra bra match liksom. Jag är beredd för förlust, jag är beredd för vinst, jag är beredd för allting liksom. Backe imorgon klockan 10, Hammarby Backe, de som vill komma. Jörgen Krydt, Backe imorgon. Det enda som kan ni göra mig besviken, det är bara mig själv liksom, om jag inte kommer in där och inte gör 100%. Ska jag satsa på någonting eller ska man bli bra, bäst i världen, då ska man mäta de bästa. För varje gång man mäter någon som är bättre eller bra liksom, då man höjer sin status själv liksom. Man blir bara bättre och bättre. Och det här är liksom i bra början, och jag tror, jag vill inte säga mycket, men jag är faktiskt beredd på allt. Så jag bara faktiskt längtat till den dagen faktiskt. Det känns som att jag bara går för sakta med. Så man kan ni checka på marknaden sen.